Det är i sin senaste vlogg som Alexandra Nilsson, 28, låter sin sambo Andreas Helmers, 37, göra en takeover. Alexandra skickar iväg Andreas till matbutiken för att köpa lite smått och gott. I bilen efter handlingen passar Andreas på att bjuda på några kärleksfulla ord till Alexandra. Jag tror inte folk förstår hur mycket Alexandra har varit med om. Så många människor som har utnyttjat henne genom så många år, säger Andreas. Han berättar att hon började blogga när hon var 15 år gammal, och han tycker inte att Alexandra idag får samma fans som andra får. Jag är så jävla stolt. Det är väldigt många kända personer som får väldigt många chanser och de har gjort betydligt värre saker än vad hon har gjort, säger Andreas i videon. Det handlar bland annat om att många har förutfattade meningar om Alexandra, något Andreas själv säger att han hade. Han tycker att det är hemskt att en gammal bild någon har haft av henne kan hänga med så länge och ligga henne i fatet. Jag är så jävla stolt över Alexandra. Jag tycker att hon är helt jävla fantastisk och gör ett asbra jobb. Hon är så otroligt duktig på det hon gör. Jag älskar henne som fan. Jag hoppas ni gör det också, säger Andreas i vloggen hyllas av Bianca Ingrosso. En person som snappat upp vloggen är Alexandras influencerkollega Bianca Ingrosso, 25, som hyllar Andreas tilltag. Han skulle bara filma när han handlade i matbutiken men istället filmade han denna hyllning. Så fint, skriver Bianca och fortsätter. Nej men vänta, hur fin är din kille? Han har så rätt och det var så fint sagt av honom, skriver Bianca och taggar Alexandra på Instagram.